går vi nu till sida. Anna sätter ut höger hand och pekar åt vilket håll ni tänker gå. Ja. Sofia, vilken är din höger? Ja, bra. Då går vi alla två steg. Ja, andra höger. Fem, sex, sju, nej. Fram och sida, sig ihop, sig och stopp. Bra, jättebra. Men nu gäller det att vi står zigzag igen. Annars kommer vi att gå rakt bak och krocka i en kompis. Jag ser det. Ja, du ser det i spegeln. De som har ansiktet mot spegeln har ju lite fördel att kunna se var kompisen står. Nu. Då tar vi och backar med vänster fot allihopa. Redo? Nu. Bak ihop. Bak ihop. Och sid ihop. Och sid ihop. Och då ska vi gå tillbaka när vi startar. Bra! Ljuset i en god afton, god afton, god afton.
för att du har spelat på vår Nobelmiddag. Du var fantastisk. Och vi önskar att du kommer tillbaka och spelar igen. Varsågod. Och en kram. Du var toppen. Tack Emil. Tack så mycket. Bra jobbat. Tack. Ja. Så. Tack så mycket. Jag är jätteglad. Åh. Vad snett. Ja. Det är en av mina bilder. Ja. Det där var en slags känslor utav med ett affär. Kan du visa oss lite mer? Alltså, de där är också de själv, det är du som har gjort. Ja. Mm. Vad har de för karaktär, de där? Det är det bästa exempel jag kan ta med den här. Karaktären heter Guernica. Vilket jag råkar vara nämnt efter en slags tavla. Men hennes karaktär är inte att hon är en sån där guerrilla street artist. Hon råkar hamna på att hennes hjärna blir lite sån där tokig ute. Så i den här bilden vill jag visa hur det här som är vitt och det är hennes så här falska färger. Det är så här paint splotches. Det är så här, visar hennes riktiga. Mm. Smart. Det låter spännande. Mm. Verkligen. Ja. Mm. Och den? Det är typ en avatar för mig. Det är en egen karaktär som jag gjorde en gång. Hittat riktigt ljus alltså sån där det verkligen finns. Jättefina färger. Och Benjamin, du får berätta också att du har påbörjat lite grann på ritplattan också, eller hur? Ja, lite. På en karaktär. Jag har en sketch av jag tror jag hörde Sanna i bakgrunden prata om animationer. Här har jag en massa sketcher av det för animationer. Åh, men gud. Och du har beskrivit karaktären här. Ja. Hur karaktären är Daske här. Jag ser lite en hel bild av hennes vita höppe. Och huvudskriken här är något som kanske kallas för sol. Idén för animationen är lite, man ser alltid i sådana stories hur det alltid ljus är den goda personen och mörkret är onda. Så jag undrar på mig hur skulle det vara om man ändrade på det. Om det blev tvärtom. Så alla karaktärerna här, Dusk och Midnight här, har namn efter dessa mörker och det. Är någon som har till mörkret att göra. Men sol här är ju nämnd efter latinska ordet för sol. Eller, jag säger ändå på namnet med tack vare svenska. Det är sol. Häftigt Benjamin, du är, du är så kreativ. Tack att du förklarade till oss. Tack. Thank you.
Vad ska vi göra sen då? Hur mycket tror du att vi behöver vispa? Tycker du att det ser fluffigt ut? Ja. Ska vi stänga av? Men vad händer här då? Hon ska äta mitt hår. Hon har en gaffel i håret. Kommer inte hålla på så. Ja. Vad du ser lycklig ut, Jesper. Men det är hans sista dag idag. Men han har lovat oss. Ja, jag är jätteglad. Fortsättning följer. Min resa bort. Långt bortom alla sluna där allting är oändligt och alla gränser har evigt suttats ut. Jag vill se mirakler. Varenda jävla gång vi ska presentera någonting så kommer du börja sjunga så det gör jag fattar inte grejen alltså. Ja, det gör jag, det gör jag. Var du Duffis? Han ligger i det, han väntar till nästa säsong. Nej men ska vi tacka för oss? Ja, hej då. Nej, vänta. Mina damer och mina herrar, kan jag få lysa lite? Kan du dra åt sidan? Tack. Stopp på där. Det är också med Lisa. Nu har vi kommit till den tidpunkt då vi i vanliga fall kanske brukar uppträda någonting. Du har ju uppenbarligen uppträdit eller vad det var. Jag fattar inte. Nu är det dags för att titta på film. Eller ja, film och film. Det kommer vara en tv-serie eller en julkalender snarare. För det är jultid, eller hur? Wow! Jag älskar julen, eller hur? Vi älskar julen. Jag vet inte vad min liv är. I alla fall, vi ska titta på... Mysteriet på Greveholm. Ifrån 96. Woo! Exakt. Bingo. Bingo. Tack för mig. På återseende. Ha det bra hörni. Kul att ses. Säg hej då till Jesper. Ja, vad hände med Askungens glasko? Hon slängde den på röd. Hon behöll den på orange. Hon gav bort den på blå. Och hon tappade den på grön. Yes! Oh, jag gick om den stod oss! Nej! Yes!